Så, god morgon och varmt välkomna till den här lilla stunden som vi ska tillbringa tillsammans. Man skulle kunna säga välkommen till framtiden. Här är allting jättestort. Har ni sett den reklamfilmen någon gång? Då får ni gå in på YouTube och titta på Mr. Jim och framtiden. Det är inte riktigt så det kommer att se ut här idag. Idag kommer vi att vara väldigt jordnära, är det tänkt. Vi ska vara konkreta. Vi kommer förvisso att blicka framåt och blicka runt hörnet och blicka över krönet. Men vi kommer också försöka koka ner det här till vad det här betyder idag. Den här dagen, det står att det är Sveriges kommuner och landstings dag. Men det betyder egentligen ingenting annat än att det är allas vår dag. För det är ju så det ser ut. Det är viktigt att betona det, för det här kommer, den här dagen kommer att ställa krav på er. Inte bara att ni sitter här inne och funderar en massa eller kanske känner i magen. Utan också att ni beväpnar de här händerna och går ut och gör saker härifrån. Jag har tittat på deltagarlistan och vi har en fantastisk mix här idag av både tjänstemän ifrån kommuner och landsting, ifrån andra myndigheter. Men också jättemånga ifrån civilsamhället och många ifrån det privata näringslivet. Och ska jag bli riktigt lycklig av det som händer här idag så vill jag säga att det blir en fortsättning på detta. Att den här dagen leder till en massa kontakter där ni nätverkar med varandra och diskuterar med varandra. Jag heter Joakim Jardenberg och jag kommer att vara er ciceron under den här dagen. Jag kommer att introducera talarna och jag kommer att se till att vi kommer på plats så att vi håller lite tidsschema. Jag tror inte jag behöver gå igenom någon housekeeping, för ni vet vilken väg ni kom in. Det finns en nödutgång där också. Toaletterna längst bort i salen här. Så här kommer programmet att se ut. Jag kommer att göra en kort introduktion, för det har Per bett mig att göra. Där jag pratar lite grann om hur vi i Helsingborg har tittat på det här med internet. Sen kommer Per som är från SKL. Han är direktör där, minns han. Och dessutom en väldigt digital direktör. Kommer han att prata? Efter Per så är det Anders Ekholm som är vice vd från Institutet för framtidsstudier. Då får vi förhoppningsvis titta över krönet rejält. Sen har vi lunch och en keynote som jag rekommenderar er att inte missa. Men klockan 14, ganska så sharp, det blir kanske 15 över 14 också, så går vi igång här inne med Darja Isaksson från Sigi. Och i en intervju innan den här dagen så beskrev jag Darja som en av mina stora favorittalare här. Hon är fantastisk. Jag sa också att det kommer att vara en mindfuck. Och så här skönt ont beskriver jag det som hon kommer att berätta för oss. Hon kommer att prata mycket om skolan och utveckling. Efter Darja då så har vi en bensträcka och en paus på 30 minuter och sen kickar vi igång här inne. Och i ett program så står det att det ska vara panel från 15.30 till 17. Det är inte riktigt sant. Vi kommer att lyfta in en gammal politruk här. En som har jobbat i regeringskansliet nära makten. Henrik Ishihara har jobbat som sakkunnig till förra IT-ministern Anna-Karin Hatt. Och han har lovat att nu äntligen berätta allt det som han inte har kunnat säga tidigare. Jag tror det blir fantastiskt. Sen går vi på med en panel, en månghövdad panel. Vi kommer att vara 7 personer som trängs här uppe på scenen och det kommer att vara en utmaning. Men det som är viktigt under hela den här dagen, det är att inte bara vi håller låda här uppe utan att ni hojtar tillbaka. Vi har lika många mikrofoner som kan springa runt i publiken som vi har här uppe på scenen. Så att jag vill att ni kliver in i samtalet. Det är också så att vi har en hashtag, om ni twittrar, så på SQLDigi14. Så kommer både jag och Per-Erik att försöka hålla lite koll på vad ni skriver. Så att det går att ställa frågor där också, så lyfter vi in det. Är det någon fråga redan nu? Det känns bekvämt? Känns det tryggt? Inte så länge till. Bra. Jag ska bara ge en kort introduktion och berätta lite grann vad vi gör i Helsingborg och hur vi resonerar. Och vi har bestämt oss för att vi ska bli bäst i världen. Åtminstone på internet. Vi får se, vi har ett par sådana här områden till där vi tänkte bli bäst i världen. Och jag då, jag heter alltså Joakim Jardenberg, kallas Jocke på nätet. Det här är vad jag gör egentligen. Det här är mina vanliga arbetsuppgifter. När jag är rådgivare och konsult åt lite VD:ar, jag är affärsängel, investerare. Jag åker jorden runt och pratar om varför internet är en bra sak. Oftast mot betalning. Ibland så tar jag ur egen ficka och åker ner till Mellanöstern och Norra Afrika för att arbeta med demokratirörelsen där nere. Men sen den 2 december förra året så har jag också klivit in genom den här dörren. Och det kanske ser ut som Mordors port. Jag vet inte, ser ni någon likhet, ni som har spelat lite rollspel och sådär. Det ser inte mycket bättre ut på framsidan faktiskt. Den här maktens boningar, det är alltså det rådhuset i Helsingborg.
Och den 2 december förra året så tog jag ett uppdrag där som utvecklingsledare i internet. Eller internetchef som det kallas i vardagligt tal. Jag tror att Helsingborg är den enda kommunen i Sverige med en internetchef. Och det är en kul titel. Den blir ännu roligare på engelska för då heter jag Head of Internet. Jag har ju jobbat i den här branschen sedan 93. Det här är första gången jag har skaffat mig ett visitkort. Jag kunde inte motstå att trycka Head of Internet på en papperslapp. I synnerhet när det ser så här väldigt... Alltså ni ska se i Bryssel när de ser det här. Det är liksom så... Wow. Och så får man massor med supportsamtal. Det är skitjobbigt. Jag måste bara göra lite reklam för offentlig sektor eftersom flera stycken här inne inte jobbar i offentlig sektor idag. Jag har inte haft så här skoj på jobbet sedan 94. Det är sant. 1994 jobbade jag på Aftonbladet och vi gjorde saker verkligen. Vi satte upp den första nyhetstjänsten i världen. Vi byggde en chatt på en natt. Vi sände live utifrån Rockbjörnen ute på Cirkus långt innan det egentligen gick att sända live. Och vi kände väldigt ofta att vad fan, vi gör saker som flyttar utvecklingen framåt. Vi knuffar kuvertet. Vi går modet där ingen gått före oss. För att låta metaforerna verkligen blomma. Och nu är det precis samma sak igen. I Helsingborg idag så känner jag att shit, vi gör saker. Det är precis som att utvecklingen och offentlig sektor, de här kurvorna har liksom konvergerat och möts. Och det är så otroligt spännande att jobba i Helsingborg idag. Och den här skillnaden vi gör, den är ju så mycket mer på riktigt än vad den var på Aftonbladet. Jag kan alltså gå hem en kväll och känna att nej, men idag blev det lite bättre att vara gammal i Helsingborg. Eller idag så vi till, vi gjorde saker idag så att något fler nior går ut med godkänt slutbetyg i matte än vad de gjorde förra året. Och det är så fantastiskt häftigt. Och jag vill att ni ska överväga det här. Man pratar lite grann om insourcing, alltså att man kliver in och så gör man ett antal år i en helt annan bransch eller i ett helt annat segment av samhället. Det kan vara att man går ifrån privata näringslivet ut i civilsamhället och jobbar ideellt ett par år. Eller att man går in i kommunen kanske och gör ett par år där. Och sen går man ut igen eller går någon annanstans. Alltså det här är, om vi tittar på det som händer i USA och Storbritannien, så är det här oerhört påtagligt idag. I synnerhet när vi pratar digitalisering. Många av de här initiativen som de administrationerna driver på digitaliseringsområdet bygger på att näringslivet säger, men vad fan, får jag en chans att vara med och påverka och bygga någonting här så tar jag den. Så fundera på det. Nu ska jag försöka bara väldigt kort här svara på frågan varför Helsingborg har en internetchef. Och det är naturligtvis för att vi ska vinna guldlänken. Eller för att vi ska vinna en massa priser och uppmärksamhet. Så det gillar ju statsdirektören. Nej, det är faktiskt inte det som är drivkraften, utan den riktiga drivkraften är mycket, mycket djupare än så. Det är att vi har sett att internet betyder någonting för demokratin, till exempel. Inte bara nere i Mellanöstern och Norra Afrika, utan lika mycket på Helsingborgs gator och torg. Man pratar ofta om att ingen är intresserad av politik längre, men det är för att man ser dalande siffror för de som anmäler sig till de politiska partierna. Men nu öppnar vi ögonen och öronen så ser vi att alla pratar ju politik idag. Men man gör det i andra kanaler. Man gör det i andra sammanhang. Man gör det med ett annat språk. Och ska vi kunna förstå den demokratiska utvecklingen och bli en del av den, så måste vi, även i lilla Helsingborg, jacka in i den här demokratiska utvecklingen och vara med och driva den. Men det handlar naturligtvis också om pengar. Det här är en rapport där man tittade på hur många miljarder som den unga startup-scenen har genererat i den svenska ekonomin. Och det här är en annan rapport där man redan 2012 kunde slå fast att 10% av BNP är internetrelaterad. Alltså i de traditionella industrierna så är internetelementet så påtagligt. Och tar vi då en handelsstad som Helsingborg, så är det ju klart att vi genom att bli duktiga på internet kan accelerera den här utvecklingen och ta en tät position där. Men det händer ju också, det handlar också om saker som förändras och i viss mån går sönder. Känner ni igen den här killen? PewDiePie. Felix Kjellberg. På YouTube har han 32 miljoner prenumeranter. Hur många prenumeranter tror ni att TV4 har på YouTube? Någon som vill gissa? 2000, det är en jättebra gissning. Lite fler. 7045 hade de i morse. Sveriges största tv-kanal på en av de absolut viktigaste kanalerna idag digitalt har alltså 7000 prenumeranter, medan Felix Kjellberg, en numera 21-åring från Örebro tror jag han är, bor i London nu, har 32 miljoner. Förra året drog han in 30 miljoner. Årsbokslutet 2013 slutade på 30 miljoner. Han hade 400 000 i omkostnader.
Resten var vinst och skatt. Det här är bra, det händer saker. Men vi behöver kanske också ta hänsyn till detta. Titta på den här lilla tjejen. Oj, vad har jag där? Vad är det för något? Det på knappen, ja. Mm-hmm. Oj! Tack, tack. Vi slår av den igen. Då får du vända den till detta. Så. Och ni som har sett mig förr, ni vet att jag har visat Iris i 8 år nu. Sju år. Den här lilla tjejen som är 11 månader gammal, jag lär mig någonting varje gång jag tittar på detta. Det handlar inte bara om det faktum att hon kan använda den här prylen fast att hon inte kan stå på benen än. Alltså överlägsen design, bättre designad än hennes egen kropp. Det handlar inte bara om hur hon kan göra det här förmodligen för att ingen har sagt att det ska vara svårt och tvingat henne att läsa manualen. Och så. Utan det handlar också om det beteende som hon lär sig i den digitala världen och tar med sig ut i den fysiska världen. Och för de av oss som jobbar i en kommun här så är det ju kanske med skräckblandad förtjusning vi inser att den första gången Iris måste vänta på någonting på riktigt, det är kanske när hon söker bygglov. Det är sånt vi behöver fundera över. Vi behöver också fundera över att fast att statistiken fascinerar oss när vi kan se att 50% av svenska tvååringar är aktiva internetanvändare, så är det lika fascinerande att 50% av de mellan 75 och 85 år också är aktiva internetanvändare. Titta på det här klippet. Tryck på stora knappen 2 gånger. Skriv meddelande, tryck sen stora knappen 2 gånger. Välj nummer, sedan stora knappen 2 gånger. SMS. Mm. Hon pratar SMS här, men hon kunde precis lika gärna pratat Facebook. Det är samma mekanismer. Hon sitter med en lapp i handen som ger henne en kort instruktion. Och det är ju barnbarnen naturligtvis som har kommit och gett henne den och sagt: kan du sluta ringa mormor? Det är inte det den där telefonen är till för. Och så ser mormor ut som en fågelholk så här, helt berättigat. För hon har aldrig hört talas om SMS. Det finns ju inte i begreppsvärlden. Men hon får en lapp i handen. Hon testar det. Hon trycker på stora knappen. Hon knappar in ett meddelande. Hon trycker på stora knappen. Och så får hon svar ifrån barnbarnen. Och det har inte hänt på 3 år. Typ. Det är klart att mormor blir fast. Det är ju samma sak som händer med Facebook. Till exempel. Vi har 1,4 miljarder Facebook-användare över världen idag. Det är ju ingen som har tvingat dit dem där, utan de har testat någonting som de inte visste vad det var och vad det skulle ge. Upptäckt att fan, här fanns ju någonting, en effekt för mig tillbaka. Och så är man fast. Men det här handlar också om enkelheten i de system som vi skapar. Och det är ju någonting som är fascinerande igen då över att 1,4 miljarder människor kan använda Facebook utan att ha gått en Facebook-kurs. Men varje gång jag ska attestera en faktura så måste jag ringa helpdesk. Ja, liksom så. Det är ju någonting som vi verkligen behöver ta till oss här om vad är det för miljö vi skapar. Eller när vi ska anställa folk. Då har de kanske suttit som Iris här hela sitt liv och knappat på en iPhone. Och så kommer de till arbetsgivaren och så säger man, men här använder vi någonting helt annat. Det är ju som att man har skrivit hela livet med vänster hand och så kommer man så, nej, här skriver vi med höger hand minsann. Sådana här saker måste vi börja fundera på. Alltså hur är vi riggade för att ta emot det som händer? Men också hur är vi riggade för att ta hand om de här? Och då menar inte jag ta hand om typ så här att de ska ha mat på bordet och att de ska ha mitt favorithatuttryck, en meningsfull fritid. Utan jag menar, hur ska vi ta hand om den kapaciteten som de här pensionärerna och seniorerna sitter på? Idag när man kan bidra i samhällsbyggandet på så många sätt som inte handlar om att tömma soptunnor eller lägga stengator. Utan vi kan bidra på att då måste vi ju hitta sätt att använda den här kraften. De vill ju vara efterfrågade såklart och behövda. Fast på sitt sätt och på sina villkor. Och jag fattar inte, jag kan inte för mitt liv begripa hur en av de stora samhällsutmaningarna är den åldrande befolkningen. Det är fan en av våra största möjligheter. Eller så här, vi säger att integrationen och språkproblem och så här. Vi har 140 modersmål i Helsingborg. Hur kan det vara ett problem i en global värld? Det är fan vår största möjlighet.
Vi måste börja, och det är det jag hoppas att ni ska sitta och tänka på idag. Vi måste börja den här resan att försöka se vad kan vi göra med internet och digitaliseringen som hjälp för att vända utmaningarna till möjligheter istället. Vi menar att internet förtjänar att tas på allvar. Och som en del av det så måste man också då reflektera över det tveeggade svärdet. Och det här har jag lånat ifrån Sergej Brin när han reflekterar över utvecklingen. Och säger att det finns naturligtvis positiva och negativa sidor av utvecklingen. Vi kan naturligtvis se att det finns en cyberkriminalitet, det finns nätbedrägerier, det finns också ett ord jag hatar, näthat, för det är helt vanligt hat fast i en viss kanal bara. Och så vidare. Men för vår del så handlar det ju om att försöka se till att göra det bästa av den här situationen. Igen, att se möjligheterna, lägga fokus och kraft på dem istället för att springa omkring och oja oss över det vi inte kan göra någonting åt. Jag ska börja avrunda med ett annat citat. Douglas Adams, ni vet mannen som skrev Liftarens guide till galaxen. Han har satt fingret på precis varför vi fortfarande har ett problem med det här. Vi som sitter här inne. Varför vi fortfarande har ett problem med utvecklingen. För han säger så här att all den tekniken som finns i världen när vi föds, den är helt naturlig för oss. Den är som en el i väggen och vatten i kranen. Eller hur? Alltså vi springer ju inte runt och reflekterar särskilt över det faktum att om jag stoppar in en elkontakt i väggen så lyser lampan. Vårt stora bry är ju vilken lampa ska vi köpa? Och var ska vi hitta gamla glödlampor istället för de hemska ledlampor? Ja, ni vet så. Det är så vi resonerar. Han säger också att den tekniken som kommer in i vårt liv mellan att vi föds och att vi fyller 30, det är det bästa sen skivat bröd. Vi älskar den tekniken till döds nästan. De av oss som kommer ihåg när till exempel när Jaiku kom eller ICQ. Jag menar, vi kunde ju sitta i timmar och ICQ bara för att vi kunde. Vi hade ju egentligen ingenting att säga, men vi var ju så här underbart förälskade i tekniken. Tänk att jag kan göra detta. Eller det planlösa surfandet som Ines Husman kanske mycket riktigt satte fingret på. Att det är inte det planlösa surfandet som kommer att vara framtiden. Det är nog inte så många som gör som jag att vi ligger en hel lördag förmiddag och surfar planlöst på Wikipedia. Så här, utan de flesta av oss använder nätet på ett mycket mer målmedvetet sätt idag. Sen blir det jobbet. Den tekniken som kommer efter att vi har fyllt 30, den är början på slutet. Det är civilisationens undergång. Mänskligheten kommer aldrig mer att repa sig. Och vi kan naturligtvis så latcha lite grann med var de här gränserna går. Och så där. Men det finns någonting mänskligt i det han beskriver här. Och i synnerhet den sista biten, att när den här tekniken har funnits i 10 år så är vi inte så bekymrade längre. Då har vi insett att men det var inte så farligt. Och jag kan titta tillbaka och säga att det här stämmer ganska väl. 1993-94 när webben började komma så gick företag på allvar omkring och sa att nej, men vi ska inte ha någon webbsida. 10 år senare så är det ju ganska självklart, eller hur? Och samma sak var det med sociala medier när de började ta fart runt 2003-2004. Nej, det kommer att gå över. Det är ingenting för oss. Och idag så ser vi att det inte kommer att försvinna. Och försöker istället se hur vi ska utnyttja det. Så svaret på alla de här frågorna egentligen är att internet förtjänar att tas på allvar. Och sen skulle jag kunna prata jättemycket mer om hur vi i Helsingborg försöker hantera detta. Men jag ska bara flasha mitt manifest här som ett incitament för er att gå in och hämta den här presentationen sen och läsa det här. För det kommer ni inte hinna med nu. Däremot så ska vi vara rörande överens om att vi måste ta internet på allvar. Och vet ni vad som är det bästa? Det är så jävla kul när man börjar göra det. Det här är roligt på riktigt med utveckling. Men det vill jag bara säga tack så mycket för den här lilla introduktionen.